Samma sak igen. Men med exemplarisk bålspänning, armsträck. Bra. När ni ska lyfta pokalen sen, då är det bra, bra sträck. Höga knästöt. Nu blir det lite järngympa då. Det är den här, ja. Den. Växla. Bromme, Holma, head to head. Ja, kom igen då! Upp! Fram! Där ja! Där ja! Där ja! Där ja! Holma! Holma! Du är långt ifrån. Ja, du var bättre. Du är studsad. Vad gör du?